Du skulle träffa din älskade som väntar på dig. Du tänker hela tiden på honom. Du har ingen tanke annat än honom. Han värt dig faktiskt. Och resan med tåg kommer och går. Via olika länder, olika landskap, dal och berg. Snö, vinter, vår, olika klimat. Österrike, det fina Österrike, Alperna. Sverige, Norge. Tyskland, Frankrike, Bosnien, Montenegro, Turkiet, Bulgarien, Syrien. Indien. Jättefina saker på vägen. Men du har bara en tanke, honom. Om du skulle vartenda ställe som du är nyfiken ska gå där nere, stiga av, stanna tåget, gå av och går och tittar och njuter och smakar mat och träffar folk. Och det är jätteroligt. Det är jätteroligt. Men om du skulle göra så och han väntar på dig, kanske hinner inte. Förlorar. Så mitt tips är till dig, om du är på väg att träffa honom, tänk bara på det. Och satsa bara på det. Och förlora inte en enda stund, slösa inte din tid. Stanna inte på vägen. Låt inte sakerna omkring ta dig från honom och hans kärlek. Det är vägen till överjaget, till Gud, till Allah. Så är det.